Det är 1937. Orosmålen hopar sig. Europa röstar. Trots idyllen i Sverige hade riksdagen beslutat att förstärka försvaret och anslog 70 extra miljoner för ändamålet. Sveriges flygvapen var gammalmodigt och illa rustat och en stor del av miljonerna öronmärktes för flygvapnet. Per Albin Hansson, som här besöker ASIs aeroplanavdelning i Linköping, hade i ett uttalande slagit fast att Sverige så långt möjligt självt borde tillverka sina vapen. Den 26 april 1937 bildade Svenska Aeroplanaktiebolaget med säte i Trollhättan. Aktiekapitalet var 4 miljoner och delades mellan Electrolux och Bofors. Axel Wennergren blev styrelsens ordförande och Gunnar Dellner blev verkställande direktör. Peace in our time, fred i vår tid. Fortfarande fanns förhoppningar om en fredlig samexistens i världen. This morning I had another talk with the German Chancellor Herr Hitler. And here is the paper which bears his name upon it as well as mine. I ett reportage från 1938 tog man emellertid det säkra före det osäkra. En ny handelsvara har introducerats på den svenska marknaden. Det är militärekiperingsaktiebolaget i Stockholm som har startat försäljningen. Det gäller gasmasker, mitt herrskap. En obehaglig men tyvärr nödvändig sak för släktet Homo. Kulturen går framåt. SS reportagekamera har varit i Trollhättan där Sveriges nyaste flygplansfabrik är belägen. Svenska flygvapnet har hittills fått lov att beställa sitt material från utlandet, men sedan en tid tillbaka har man i Sverige satt igång med en inhemsk flygplanstillverkning. Svenska ingenjörer och svenska fackarbetare kommer hädanefter i stor utsträckning att förse vårt flygvapen med maskiner, och vi får väl ta för givet att vi även på detta område ska nå lika hög kvalitet som inom så många andra industrier. Vi har sett några bilder från den stora verkstaden som också inrymmer en lärlingsskola, och här är man i färd med att bygga vingarna i vilka bränsletankarna är placerade. Det är ett livsvillkor för ett lands flygvapen att det ska kunna förses med nytt material inom landet, och ingenting har heller sparats på att göra verkstäderna i Trollhättan så moderna och ändamålsenliga som möjligt. Vi har nu kommit in i stora monteringshallen där man är i färd med att montera ihop de första svenskbyggda bombmaskinerna. Det tar emellertid sin tid att lära upp alla specialarbetare som behövs för en helt ny industri. Man kanske bör nämna att det också utanför Linköping finns en lika stor flygplansfabrik som nu också arbetar för högtryck. Fabriken som nämns är Asia, ett företag i Wallenberggruppen, som licenstillverkade B-5, ett lätt amerikanskt bombplan. Sverige var för litet för två flygplansfabriker, och 1939 övertog Saab efter hårda förhandlingar Asia. Torsten Otin blev styrelsens ordförande och Ragnar Wagren dess verkställande direktör. I journalfilmerna kunde man drömma sig bort från verkligheten. Att redan nu visar hur 1939 års bilar kommer att se ut. Man märker en hel del små förbättringar. Strömlinjen är fortfarande populär. Vindrutan har i allmänhet gjort större för att förbättra sikten, och växelspaken sitter på flera märken på ratten. Annars är 39 rätt lik 38. Den har fortfarande fyra hjul, en motor och fås till ett pris som enligt försäljaren närmar sig rena välgörenheten. Sverige har fått en ny regering, och vi var uppe vid slottet och den gamla regeringen gick och den nya kom.
Fem nya ministrar har ingått i Per Albin Hanssons koalitionsregering, nämligen ministrarna Günther, Bagge, Andersson i Rösjön, Domö och Bergqvist. Söndagen den 3 september förklarade England och Frankrike Tyskland krig. Krigsutbrottets återverkningar i Sverige kom omedelbart. Sverige stärkte sin försvarsberedskap och vissa inkallelser företogs runt om i landet. Här några typiska bilder från Stockholm de kritiska dagarna. Per Albins yttrande, vår beredskap är god, var kanske väl optimistiskt med tanke på att Sverige endast förfogade över 38 tunga bombplan, 39 lätta bombplan och 54 jaktplan. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma för han är... Mörkläggning har nu påbjudits i hela Sverige. De ljusa sommarbrandorna, stora fönster har i hast liksom alla andra fönster bommats för. Den 18 maj 1940 flög Saabs första egna konstruktion, Saab 17, för första gången. Ej på flera veckor ibland, men det gör detsamma, för han är min soldat. Vid första flygningen var inte det nya fältet klart, utan starten fick ske från en 600 meters bana uppe bland byggnaderna. Vi kvinnor små för våra gossar blå. Saab 17, som ute på förbanden hade beteckningen B17 eller S17, tillverkades i 322 exemplar och flögs aktivt fram till 1948. Faktiskt flög ett antal 17 som målboxerare ända fram till 1968. Inte har något bröllop i år, men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. På hemmafronten hölls vi vid god vigör genom att gå man ur huset för riksmarschen. Och på radion kunde vi följa kapten Ugglas morgongymnastik. Och jag går sen in på det centrala på bålen. Och då tar vi handduken till hjälp och gör en översträckning till börja med utan ryggen. Och handduken, den är bra i sidböjningarna på det här sättet. Man drar bra där. Den svenska flygindustrin tillverkade länge enbart maskiner på licens efter utländsk konstruktion. Men det flygplan som numera tillförs det svenska flygvapnet är alltigenom svenska. Svensk konstruktion, svenskt material och svenskt arbete. Svenska Aeroplanaktiebolaget började sin verksamhet 1938 och 4 år senare levererades den första helsvenska maskinen, störtbombaren B-17. Ordning och reda och snabb expedition måste vara i ritningsarkivet. Varje dag behövs det hundratals original och kopior för olika ändamål. I den stora detaljverkstaden får alla de tusentals smådelar som ett flygplan ursprungligen består av sin första utformning. Varje maskin och arbetare är så placerad att strömmen av arbetsstycken rinner mjukt och jämnt fördelat. Den trygga ordföranden i Saabs verkstadsklubb lägger här sista handen vid fräsmallen till en sprygel. Så här ser det ut i fabrikens förråd av färdiga flygplansvingar. Men innan vingarna kommit så långt måste de genomgå en massa arbetsoperationer. Först görs de olika små delarna som tillsammans ska bilda vingen klara att nitas ihop. Det hela liknar ett pussel. Men det pusslet är inte särskilt svårt. För varje bit har sitt nummer och sin bestämda plats. Och vem har vi här om inte vår vän Sprygeln, som jämte en rad gelikar nu når sin bestämmelseort. Bara för flygplanets vänstra vinge behövs det en lång rad jiggar. I vissa jiggar görs vingens framdel, i andra dess bakdel. I ytterligare andra, de stora panelerna, som bildar översida och undersida, så finns det en annan motsvarande jiggsats för den högra vingen.
Sen kontrolleras vingens huvuddelar förstås igen innan de kommer i slutjiggen, där de passas samman och nitas ihop. Nithamrarna smattrar som kulsprutor då de hundratals steg för steg sammanfogade plåtbitarna slutligen förenas till en lätt men stark konstruktion. Det är bara en del småarbeten som återstår innan vingarna är alldeles färdiga. Rörledningar och styrlinor, kulsprutor och strålkastare ska in på sina platser innan vingen är klar för den slutliga målningen med flygplanens kamouflagefärger, blekt gråblå och mörkt grågröna toner. Själva flygkroppen byggs naturligtvis också i jigg efter samma principer som vingarna. Man kan inte tillverka den i ett enda stycke, för då skulle bara en eller två arbetare få plats på insidan av den trånga flygkroppen. Deras arbetsplats skulle bli mycket obekväm och varje nit skulle kräva onödigt lång tid. Istället tillverkas flygkroppen i två halvor, en högerhalva och en vänsterhalva. På det sättet går borrningen och nitningen bekvämare och de färdiga kroppshalvorna kommer ut ur jiggarna med jämna tidsmellanrum. Sen ska de förenas till en hel cigarrformad flygkropp och det sker i en särskild jigg där flygkroppen ligger fastspänd med buken i vädret. När de båda flygkroppshalvorna nitats samman passas vingens kraftiga mittparti in på sin plats och nitas fast. Och därmed är ett robust skrov till en störtbombare färdigt, så när som på en del mindre arbeten av skiftande slag, till exempel att fästa vindrutorna och de skjutbara huvarna och montera hållare för olika utrustningsdetaljer. Ett av de viktigaste momenten här vid lag är fastsättandet av flygkroppens bakre överdel med den spetsiga fenan som ska bära upp flygplanets sidorol. Och när allt det där är gjort arbetar man både utanpå och inuti skrovet på en gång, tills allt är klart för slutmonteringens förmän och arbetare som ska dra in rörledningar och elektriska ledningar och bygga in mängder av apparater, kort sagt förse flygplanet med dess komplicerade innanmäte. Medan flygplansskrovet växer fram på sitt håll behandlas detta innanmäte på andra ställen i verkstäderna. Här splitsas styrinrättningens smidiga stållinor, reglagen sätts ihop av omsorgsfullt kontrollerade smådelar. De utgör blott ett fåtal av den mängd mekaniska, elektriska och hydrauliska apparater som ska in i varje flygplan. Motorerna kommer från särskilda fabriker och monteras på sin plats först i detta sena stadium av processen. En sån här trebladig propeller som piskar fram en svensk störtbombare kan omställas allt efter önskad stigning och hastighet genom en sinnrik elektrisk växellåda som bara den är ett litet tekniskt underverk. Det är mycket viktigt att propellern monteras i sitt läge precis på millimetern, annars uppstår ofelbart vibration. Regelbundet öppnas hangarportarna och ett färdigt flygplan rullar ut. Att göra ett enstaka flygplan tar förhållandevis lång tid, men har produktionen vid serieframställning väl kommit igång, och det har den i vårt land, ja då dröjer det inte länge för den färdiga maskinen radar upp sig på linje i långa banor. Turen har nu kommit till fabrikens provflygare som ska undersöka om det nya flygplanet håller vad ingenjörer och arbetare lovat. Redan då planet rullar ut till start öppnar flygaren en radioförbindelse med en markkontrollant och meddelar sedan under hela flygningen sina iakttagelser till denne. Från markstationen till flygplanet kom. En flygmaskins jungfruresa är minst lika spännande som ett fartygs. Landningsställen dras in efter starten och sen prövas maskinens hjärtan och njurar rejält i alla lägen och manöver. Jag har fällt in landningsstället. Uppfattat. Och när det slutgiltiga omdömet, ingen anmärkning, protokollförts, sker leveransen utan dröjsmål till flygvapnet, som har att förvalta pundet på bästa sätt. Vår yngsta försvarsgren genomgår en period av förstärkning och utbyggnad. Nya förband sättas upp och andra moderniseras. Och för varje nytt tillskott från flygets vapensmedja fogas en viktig länk till vårt lands försvarsmakt och värnkraft. På en sjö norr om polcirkeln fick vi det här mötet. En lärare från en nomadskola är på skitur med sin klass som har fått tillstånd att i förbifarten titta på den flygdivision som för vinterövning är förlagd hit. Mekanikerna har ett hårt arbete med maskinerna. För varje morgonstart måste motorerna värmas upp med specialkonstruerade kaminer.
En av störtbombarna, som redan gjort sin flygtur, får lappbanen nu storma. Och det gör det med en glupsk nyfikenhet. Nästan allt var nu ransonerat och svarta börshandeln florerade vilt. Ett ögonblick, det gäller kaffe. Jag kan nog skaffa lite äkta den här vägen. Det kostar bara ett kronor. Jag vill ett kilo frun. Det här är värt sin vikt i guld. Och bara 50 kronor. Ja, det blir väl bäst så. Umgås inte med skumma figurer. Ni må vara aldrig så kaffesugen. Svarta börsen behöver ni inte befatta med nu när det finns en så verkligt god kaffeersättning som Skandia. Skandia ersätter kaffe! Damen som reser sig här bär en rutig, enkel förmiddagsklänning. Men vad är det för märkvärdigt i det då? Jo, klänningen är 100% cellull. Det här är alltså en mannekänguppvisning med cellull blandade tyger. Hur mycket cellull som blandas i tygerna varierar, än är det mindre, än är det mer. Nog låter det underligt, men det är faktiskt sant att skogen klär oss under kriget, då råvaran inte kan nå oss över spärrade handelsvägar. Se bara här en sån söt modell, en svensk. En riktig svensk vara, hemmagjord i ordets bästa bemärkelse. Och nu slutligen ett par vackra aftonklänningar. En i helt svart med paljetter, stilfull och elegant. Och en i helt rosa, som visserligen kräver en utsökt figur genom sin drapering. Men det kravet, det är ju fyllt här. Och så kommer en vacker paradklänning av Salén kända märke i cellullblandad mjukt tyg. Den är kraftigt skuren med brett guldbälte kring midjan. Och den har i sin djupa gröna färg verkligen något av sina dagars upphov över sig, vår svenska gran. Sommaren 1942 flög den första prototypen av Saab 18 under stort hemlighetsmakeri. Den information som lämnades ut var att planet bestod av 530 meter plåt, 200 000 nitar, en mil elledningar och 600 fjädrar. Saab 18 blev i en av sina versioner den snabbaste helmetallbombaren i världen. Den angivna toppfarten var 595 km i timmen. Totalt byggdes 242 plan. Det sista togs i aktiv tjänst 1959. Samtidigt som B-18 serietillverkades byggs prototypen till Saabs nya jaktplan, Saab 21, efter en helt ny idé med två bommar till fenan och stabilisatorn samt skjutande propeller. Med tanke på propellerns placering fick Saab 21 katapultstol som ett av de första flygplanen i världen. Och för första och antagligen enda gången utförs katapulthopp i skidmössa, överrock och portfölj. Den första flygningen med 21:an ägde rum den 30 juli 1943. Flygningen höll på att sluta med katastrof på grund av att bromsarna låg på och startsträckan blev betydligt längre än planerat. Provflygaren Claes Schmidt lyckades få upp planet i luften, men landningsstället slog i ett staket vid banans ände. Det förklarar den snöpliga landningen. Vi hade nu anpassat oss till de begränsade tillgångarna. Uppfinningsrikedomen var stor. Här rullar statsminister Hansson det första klotet vid bollarnas svenska mästerskapstävlingar i Kungsholmshallen. Excellensen slår med vanlig säkerhet och är förresten på ett briljant spelhumör. Och det kommer nog alla bowlingfarbröderna att vara under mästerskapsveckan.
stridshumör och kampanda kommer säkert i olika lagen att visa i god Per Albin Hansson-stil. Nu förbereddes invasionen och den 6 juni 1944 landsteg de allierade trupperna i Normandie. Meddelandet om freden mottogs av stockholmarna med stormande jubel. Folk drog i stora skaror ut på gatorna där glädjeyttringarna antog rent sydländska former. Svenska folket kunde andas ut igen. Nu gällde det att bli civil. Sixten Sasens teckning från tiden före krigsslutet får illustrera de tankar vi hade att finna fredliga produkter. Vi funderade på barnvagnar i plåt, spinnspön, monteringsfärdiga hus och köksmaskiner. Det blev bilar. Mm. 1946 visades den allra första Saab-bilen, Ursaven, för en intresserad styrelse. Ursaven var tydligt flyginspirerad i sina former och mycket avancerad för sin tid. Den var framhjulsdriven och hade självbärande kaross och provkördes dag och natt i treskift. De erfarenheter man fick låg till grund för den bil, Saab 92, som visades för den svenska pressen den 10 juni 1947. Men vi kan göra snygga plan i Sverige också. Svenska Aeroplanaktiebolagets nya Safir singlar omkring i luften i avancerad stil. Det är enmotorigt och tresitsigt och kan användas för diverse uppgifter i flygande fläng. Att det har ett tilldragande yttre kan ni snart se. Det var en Saab Safir som Carl Gustaf von Rosen gjorde rekordflygningen mellan Stockholm och Addis Abeba 1947. Safiren kom också att ingå i det etiopiska flygvapnet i många år. Nu fanns Saab till lands, i luften och till sjöss. 250 roddbåtar i aluminium tillverkades. Svenska Aeroaktiebolagets tvåmotoriga Skandia landar på Bromma. Den nya trafikmaskinen i fråga har varit utrikes på en demonstrationstur till Köpenhamn, Amsterdam, Zürich och Bryssel och väckt berättigad uppmärksamhet. Den svenska flygplansfabriken ligger nu inne med beställningar på ett 70-tal Skandiaplan och våren 48 beräknar man kunna leverera det första serieexemplaret. Sedan tänker man hålla en fabrikationstakt av 6-10 plan i månaden. Och nu är det alltså meningen att lilla Sverige ska kasta sig in i storkonkurrensen när det gäller att förse världens lufthav med kommunikationsmedel av den här så kallade medelstora typen. Det prydliga planets aktionsradie är 1800 kilometer. Det kan befordra 24-32 passagerare och maximifarten är 425 kilometer i timmen. Men i skuggan av kalla kriget var det nödvändigt att satsa mer på den militära sidan. I avvaktan på ett helt nytt flygplan försågs 21an med reamotor.
Flygplanet fick beteckningen J21R. Den 1 september 1948 flög Saab 29, den flygande tunnan, för första gången. Med 29an blev det svenska flygvapnet världens fjärde i storlek. Också det något av ett rekord. Tunnan tillverkades i över 650 exemplar och blev synonymt med det svenska flygvapnets styrka och slagkraft. Andra som kunde skjuta. Det svenska fotbollslandslaget blev guldmedaljörer vid OS i London 1948. ...1950 började 92an att säljas. Nästan samtidigt började man också tävla med den nya bilen. ...1952 startade Greta Molander och Saabs motorkonstruktör Rolf Melde i Monte Carlo-rallyt i varsin Saab. Greta vann damklassen. Detta är Erna Äng, flygplatsen vid Uppsala, där alldeles nyligen kapten Anders Westerlund i en sträckflygning Uppsala-Sundsvall tur och retur satte ett förnämligt hastighetsrekord. Sträckan är 500 km precis och tiden blev 30 minuter och 42 sekunder, vilket ger en medelfart av 977 km i timmen. Planet är en vanlig seriebyggd tunna J29 som i och med denna flygning har fråntagit det amerikanska Sabre-planet rekordet på 50 mil. Årets populäraste artist, Snoddas Nordgren. Hadderian, haddera, hadderian, haddera, medan bånen över moarna går vall. I verkstäderna producerades ersättaren till Saab 18, Saab 32 Lansen, för fullt. Lansen var det första svenskkonstruerade plan som gick genom ljudvallen. Det skedde den 25 oktober 1953. Totalt tillverkades 447 exemplar. Det var samma år som Dag Hammarskjöld blev FN:s generalsekreterare. I, Dag Hammarskjöld, solemnly swear to exercise in all loyalty, discretion and conscience. I oktober 1955 premiärflögs Saab 35 Draken. Då hade Linköpingsborna väckts många månader av det hiskeliga ljudet när Saabs ingenjörer gjorde praktiska prov med linkontrollstyrda modeller för att utröna hur dubbeldeltavingen skulle bete sig. Draken ersatte tunnan som jakt- och attackflygplan. ...1955 vann Erik Karlsson rikspokalen i en Saab 92. Strax därefter visades en ny modell hos Saabs svenska återförsäljare, Philipsons. Saab 93 med ny trecylindrig motor på 33 hästkrafter. Goda utrymmena var ett starkt försäljningsargument. Och nu kom nyheterna slag i slag. Saab Sonett, en tvåsitsig sportbil som gjordes i 6 exemplar. Saab 95, en sjusitsig sportig kombi som gjordes i över 100 000 exemplar. Saab 96 med starkare motor och fyrväxlad låda. Den gjordes i över 500 000 exemplar. 96an dominerade tävlingsbanorna i början av 60-talet.
1960 vann Erik Karlsson det engelska RAC-rallyt. But for the outright victors, the VIP treatment in full. Erik Karlsson of Sweden, Stuart Turner of Great Britain, and their gallant little son. A splendid combination to score a famous victory. Erik skulle komma att vinna tre raka segrar i RAC. 1962 och 63 skulle Erik också komma att vinna Monte Carlo-rallyt. Saab 105 konstruerades ursprungligen för civilt bruk. Men när den första flygningen genomfördes på sommaren 1963 hade flygvapnets intresse redan väckts och 105an utvecklades nu för militärt bruk. ...1969 landade den första människan på månen. Det var också ett viktigt år i Saabs historia. Då godkändes fusionen mellan Saab och Scania Vabis, vars historia går tillbaka ända till 1891. Scania är en av världens ledande tillverkare av bussar och lastbilar. Det nya bolagets namn blev Saab Scania. Marcus Wallenberg blev styrelsens ordförande. Året före fusionen hade Saab köpt samtliga aktier i Malmö flygindustri som tillverkade MFI 15. Från tanke till verklighet. Saab 37 Viggen som flög första gången 1967 kom ut på flottiljerna under 70-talet i flera olika versioner. Ägaren av bil B63343 i salongen. Får vi i så fall be er att flytta den. En stor folksamling kring bilen hindrar nämligen trafiken. Det är en ny röd Saab 99. 20 års erfarenhet av biltillverkning och 400 000 ingenjörstimmar låg bakom tillblivelsen av Saab 99. Saab har med sina innovationer satt standarden i världen. Innovationer som också många gånger blivit lagstiftade. Turbon gav en kraftig skjuts. Också åt försäljningssiffrorna i slutet av 70-talet.
Med 900-modellen tog Saab definitivt steget in i lyxbilsklassen. Och den markerade Saab Scanias internationella satsning. En engelsk motorjournalist skrev ungefär så här. Det gick fortfarande att se att 900 var en Saab-bil och att den var släkt med 99an, men det var på något sätt sexigare. Det är den 25 januari 1983. Här får piloterna den traditionella lyckosparken inför den första flygningen med Saab SF340. SF340 är ett av de största projekt som en enskild svensk industri hittills har genomfört. SF340 är ett lågvingat plan med turbopropmotorer och plats för 35 passagerare. I maj 1984 fick den samlade världspressen tillfälle att provköra Saabs nya bil, Saab 9000. Här hade Saabs tekniker lyckats med en omöjlig uppgift. Att göra en bil som till det yttre var mindre än 900, men ändå den största bil som Saab byggt. Prins Bertil var självklar hedersgäst vid introduktionen. Många tankar och idéer stannar ofta som skisser, eller i bästa fall som modeller. Varje tanke, skiss eller modell ger de erfarenheter som är nödvändiga för utvecklingen av högteknologiska produkter i framtiden.